Уща, но не си е по-скоро. Det kommer lite. Jag ska bara ta en liten guidad tur så återkommer jag. Filmer, dokumenterar platsen. Sorry, next time.
75 spänn för en stålring. Vad säger du? Men vi ska bara göra det. Ja, det är det. Men det är samma. Thank you.
varit helt nya. Jag är väldigt röjd att det var fram och tillbaka som min kubbe strängade. Jag hann inte så mycket. Jag filade en gång, men de tog bort den typ direkt. Jag tycker att det är så.